Och jag har en bok om Lars Ulstadius här. Jag läste den 19-20/12/2016 första gången. Men sen läste jag den, skummade igenom den igår kväll. Och det är en gripande läsning. Ser ut så här. Lars Ulstadius är skriven av Nathan Odenvik som har skrivit många böcker om gestalter och öden i både väckelse och kyrkohistoria. Och så jag har en del nedskrivet här. Och 1689 blev Ulstadius tillsammans med de här två andra vännerna som hette Peter Schäfer och Olaus Ulgeius. De stod nu inför domkapitlet och hade fullt kår där att de gick på ganska häftigt och försvarade sina handlingar och sin tro och så vidare. Men enligt domkapitlet, enligt hovrätten står det till och med att de anklagades villfarelse var flerfaldiga. Att Ulstadius med vänner hade ansett att katolska kyrkan hade en mer riktig lära om rättfärdiggörelse än den lutherska. Och att den heliga skrift var endast en död bokstav om inte Guds ande får vara med vid läsningen. Och att predikans kraft beror av hur predikanten har det. Alltså om är predikanten född på nytt och fylld med den heliga ande, då är det verkligen kraft i predikan. Men är han död och lever i synd, då har det liksom inget, det för inte med sig någonting till folket. Och man anklagar dem också som vanligt för att vara kättare. Och de vände sig också emot att Ulstadius med vänner sa att prästerna, de borde ha den heligande brinnande inom sig. Och sen också att de hade då förkastat kyrkans symboliska böcker. Alltså de lutherska bekännelseskrifterna menade Ulstadius och de här, att det hade blivit nästan som magiska böcker för de lutheranska prästerna. Och de tryckte givetvis på detta att en opånyttfödd prästmans förvaltning av sitt ämbete kan inte ha någon kraft. Och hovrätten, som i sin tur berättade saken för kungen, det kungliga majestätet. Det må väl ha varit antingen Karl den tionde eller Karl den elfte vid den här tiden. Och Karl den elfte kanske. Och han sa att de här borde behandlas så som de är sjuka. Inte att de är några brottslingar. Men då var det så. Och det finns alltid människor som får möta Gud, men sen vänder de tillbaka till felaktiga vägar. Och det fanns en biskop som hette Johan Giselius den yngre. Han hade från början varit väldigt positiv inställd till väckelsekristendom och pietism. Men sen hade något hänt som gjorde att han ändrade på sina tankar om hela rörelsen. Och nu ville han verkligen sätta dit allt som kom i närheten av pietism. Och han yrkade på att dessa tre skulle hållas kvar i fängelset. Och att domkapitlet istället skulle hålla på och försöka själavårda och tjata dessa tillbaka till den rätta läran. Och som kungen då böjde sig för.
så gick det 3 år och de här männen sitter i fängelse. Som sitter där oskyldiga därför att de bara uttryckte evangeliet. Detta är 1689 till 1692. Men då friges då Peter Schäfer och Ulegius. Därför att man förmådde dem att ta tillbaka det som de hade liksom stått upp för. Men däremot så Ulstadius, han vägrade att ta tillbaka någonting. Så han fick sitta kvar i fängelset. Men de andra två släpptes. Och Ulegius, som han blev efter detta en lantmätare och inspektor på en gård i Finland. Han dog 1702. Så han blev inte gammal den pojken. Men den här Peter Schäfer, som först hade gjort avbön. Och då han hade ju då liksom, jag ångrar mig vad jag har sagt och stått för. Suttit 3 år inspärrad i en stenkällare i ett slott. Det var nog inte så roligt. Men när han blev fri så reste han till Pennsylvania i Amerika. Och där han tänkte igenom vad han hade gjort. Och han fick dåligt samvete. Och bestämde sig för att resa tillbaka till Åbo. För att återta sina så kallade villfarelser. Och där man satte honom i fängelse igen år 1707. Han var ju fri. Nej, så känsligt är människans samvete. Och så viktigt är det att lyda samvetet. Så att den här Peters Schäfer, han åkte ända från Amerika där han kunde haft det bra i Pennsylvania, i den här nya kväkarstaten. Han kunde byggt ett liv där. Nej, han åkte tillbaka till Finland och sa, jag vill tillbaka in i fängelset. Jag vill stå upp för Jesus. Och han satt i fängelse sen i 21 år tills han dog 1728. Och den sista tiden satt han på Gävle slott i Sverige. Och det är intressant för att innan han kom tillbaka till fängelset, denne Schäfer, så besökte han Ulstadius i fängelset. Och han har själv skrivit en skrift om detta som finns att läsa. Jag har den inte med mig här nu, men jag har tittat på den på nätet. Och det är klart att denne Ulstadius som satt där med tjocka kedjor och så vidare, det var ju inte lätt. Men denne Ulstadius, han var så fast i sin tro att han hade rätt. Bibeln har rätt, prästen har fel, sa han. Och han blev därför dömd den 10 december 1692. Av Åbo hovrätt blev han dömd att så som en avfälling och att ha smädat den evangeliska lärans företrädare. Så blev han dömd. Och vad fick han för dom? Han blev dömd till att mista livet för att ha predikat evangeliet. Detta är inte nere hos ISIS i Syrien. Eller någon gång på 200-talet. Detta skedde under upplysningstiden. Under det att människorna hade börjat fatta och begripa att man kan inte behandla människor hur som helst. Men inte när det gällde lutherska kyrkan, då var det överkänsligt. Men eftersom de menar att han inte var riktig i huvudet utan har svår melankoli, så mildrades domen till livstidsstraffarbete.
My goodness. Ska vi ta en paus? Paus.